dags för vårt populäraste program, Kabaré Fyrverkeri. Här i 28 på Kungsgatan är stämningen hög, vår trogna publik sorlar av förväntan. Och här kommer de nu i en enda rad. Först, den ouppnåelige är Rudd! Här är jag stor roll som det mitt beteende. Jag består mest utav ett stort förbannat leende. Och en hop av snygga flickor och en frack med tomma fickor. Jag är depressionens silkesmask. Och jag har brudar överallt, men de har ingenting med allt. Istället får de min natura njuta utav en riktig karakar. Det lilla som är kvar, helt diskret och kråvar sig. För kvinnan ska la la komma mig. Och för min åra ger mig sina vackra ben. Och inte störa mig, det är mitt favorit av mig. Ja, mina damer och herrar, vad tycker ni om oss? Lite lammkött för herrarna här, va? Och lite fläskkotlett för damerna, va? Ja, det här är vad som är kvar av min stora ballett. De andra 18 resten med kryget till Paris. Det här är vad jag kan bulla upp. Här har vi Kristina från Vilhelmina. Och här har vi Anna från Stanna. Säg god dag till herrarna. God dag till herrarna. Koreografin, den är gjord av en korporal vid Svea Livgarde. Och nu flickor går vi ut och lånar ihop lite pengar till supén. Ja, vi blir väl fyra till bordet. Ni två, jag och myggan Eriksson. Vanlig liten person. När jag är väl vart här som vet och slätt. Och jag har alltid hetat Edvard Persson. Så Edvard Persson är mitt rätta namn. Om någon annan heter Edvard Persson, den rätte Edvard Persson, det är jag. Ja, Edvard Persson, han är stor. Från lilla hatten ner till skor. Men de har aldrig Edvard Persson sitt från ovan. Det står en fuktig järnspis på mitt nattduksbord. Tre små grodor skälver i min magsäck. Vårvindar friska läker bland livets benknotor. Medan intighetens bruna häst fäller sin spillning i avgrundens svarta hål. Darrande ögon ropar i natten och en schakal tömmer evighetens brevlåda. Jag skälver på mina av ångest gipsade ben och utstöter ur människans hemska skri. Ett järtecken stiger upp i den dimhöljda mossan. Jorden går under 1949! Hejsan alla svenska kisar, minns ni en jul, Julia Caesar, en tjej som var okej. Ilsken var jag så densamma och så bortåt med detsamma. Vore både med
Lapplands fjäll. Den var gjord för varje smak, söt och rar och rakt på sak. Den lovar himmelen riket, bara du är snäll. Barnatro, barnatro, vem ska skänka dig en smula lugn? En av radions främsta dyrgripar, det är telefonen. Det har till och med gått så långt så att man numera har särskilda telefonväktare. Och dagens telefonväktare, det är ingen annan än den store vältalaren Ingemar Stenmark. Hallå. Detta är från Svensk Gametidning. Hur har du det, Ingemar? Har du träffat många häftiga brudar i Monaco? Fitt grejer att göra där nere. Ja. Hur blir det nu, Ingmar? Vinner du världskuppen? Eller kommer de som åker störtlopp att slå dig? De som åker störtlopp kommer att slå sig. Men Ingmar, hur är intresset för skidåkning i Monaco? Kommer det mycket publik på tävlingarna? Nej. Ja så. Det finns inget intresse. Jo, men här finns ingen snö. Har ni glömt mig? Göteborgs Marilyn Monroe. När jag kommer in i ett rum så lyser männens ögon som svetslopper. Nu jobbar jag på ett skrotlager. En ung vacker kvinna bland 14 karar som bara har en enda tanke i huvudet. Skrot. Fanns det inga fäckskivar, ja då skulle de inte ha något sexliv alls. Vi har en äcklig gubbe på lönekontoret. Han tror att han ser ut som Travolta. Och varje gång som han ser min utmanande kropp,
börjar han att dregla som en boxervalp. Och ideligen så ska han kössas. Men det är inte kössar han behöver. Det är vindrutetörkare. Första dagen på jobbet så var jag inkallad till överste skrothandlaren. Vet ni vad människa säger? Ska det vara lön eller ska fröken ha betalt i naturen? Det kallas för manlig humor. Och är ungefär i nivå med Mölndalsån. Som när jag gick med i bowlingklubben. Då sa Travolta på lönekontoret. Passa bra nu. Du har ju egna klot. Men det är bara till att svara med samma mynt så jag sa. Då kan ju du gå med i svampfrämjandet med din lille kantarell. Det gick inte alls. Förr så gick det ju historier om hemmafruar och brevbärare, va? Jo. Nu blir man ju våldtagen av alla jävla hemmapapper. I varannan kock så sitter en stor stark kar och vaggar en liten baby medan frugan sliter igen sig på Sahlgrenska och Volvo. Fråga mig. Min gubba har varit hemma pappa sen Rickard föddes. Rickard är 14 år. Och när jag kommer hem i jobbet, då är klockan 6. Och det är det enda som hemma hos oss blir 6. Hemmapappan har sedan 2 år tillbaka gått över till starköl och video. Om jag klär om en naken, va? Nu vaknar han. Och frågar honom där hemma om det är något jag kan göra för här. Vet ni vad han svarar då? Byt kassett. Sigmar, där satt jag på
ett par burkar starköl i kassen bredvid. Men jag såg ingenting när som bärsan rann. Men vi vann, vi vann, vi vann. Där satt jag alltså på läktaren snäll och gova, och det var gör mycket folk som knödde och stod på. Då kommer en stor jävel och ställer sig mitt i vägen. Han ser precis ut som en gejsare. De har inte där att göra när ringlarna spelar. Då sker allting instinkter, tror man inte för. Jag bara nitar. Jag fördes i ilfart till polisstation. När jag hörde jag jublet från expedition. När som snutarna hurra. Men i det ger jag fan. För vi vann. Mina herrar, låt oss nu hylla kvinnan, värdinnan, lejoninnan, grevinnan. Grevinnan. Lejoninnan, grevinnan. Ja, just det. Hon är som en strålande ros på sin stängel. Fan att det ska vara så svårt. Gunnborg! Som en strålande stängel. Ja, just det. Hon är som en strålande ängel på sin stängel. Som Gunnborg! Han ska man med en fru till om hon aldrig kommer när man ropar på henne. Gunnborg! Ska du gå bort? Ja, jag ska ju inte dö om du tror det. Nej, du ser ju frisk och kry ut. Ja, jag ska gå bort på middag ikväll och jag ska hålla talet till kvinnan. Vill du ta och sufflera mig här, va? Till kvinnan? Som till exempel till mig då? Nej, lilla vän, det vore väl ändå ta i, va? Men nu läser vi. Som en strålande ängel på sin stängel, doftande av sommarens sommarens. Du kanske vill att jag ska stå så du ser mig. Tack du, men jag vet hur du ser ut. Som en blomma i sin knoppning, som en liljeranka som slingrar sig kring. Ja, som en liljeranka som slingrar sig. Finns det såna på fälten? Vadå såna? Liljeranka som slingrar sig kring dig. Ja, men lilla vän, det här är ju ett symbolspråk. Ja. Det betyder ju där att det... Ja, det... Ja, jag ska förklara för dig en annan gång. Läs vidare nu. Bakom varje man står en otrovärd kvinna. Ja. Som hetsar honom och äggar honom. Tycker du verkligen det, Pontus? Tycker vadå? Att jag äggar och hetsar dig. För fan, människa, det här gäller ju inte dig. Utan kvinnan i allmänhet. Ja. Försök nu inte vara rolig nu, jag har bråttom. Läs vidare nu. Kvinnan är som en båt.
som smeker mannens upprörda vågor. Tontes lilla, du tänker på att det skaffade en ny kvinna. Vadå en ny kvinna? Ja, alla galanta herrar har skaffat sig en ny kvinna, det står i damtidningen. Frank Andersson och Anders Waller då. Jag kan ju se rubrikerna framför mig. Pontus Pettersson upplever berusande romans med Mariana Borg. Jag har inte tid med sånt där drabbel nu. Läs vidare. Kvinnan är som en varm spis. Kvinnan är som en varm spis. Står det spis? Är det stubrik? Ja, men säg det då! Kvinnan är som en varm bris. Som möter oss efter en arbetsam dag. Som möter oss efter en arbetsam dag. På golfbana. På golfbana. Ja, men hur läser du egentligen? Jag tänkte bara högt. Ja, det räcker om en gör det i den här familjen. Kvinnan är som ett nybakat bröd. Hon är som ett nybakat bröd. Som doftar likt nyslaget hö på sommarängen. Hon doftar likt nyslaget hö på sommarängen. Som står som en huldra. Hon står där som en huldra. Hon skälver i den väldiges armar. Och hon skälver i den väldiges armar. Hon tycker att karar är troll. Hon tycker att karar är troll. Ja, kvinnan. Ja, kvinnan. Är som en dagdroppen sommarmorgon. Hon är som en dagdroppen sommarmorgon. Och själv är jag en stor fet gris i frack. Och själv är jag en stor fet gris i frack. Va? Det här är Skaraborgs fornminnesförening. Jag har sett han Dag Stolsjös tv-program där det påstås att Sveriges vagga inte låg i Uppland utan i Skaraborgs alla vetta. Vi har fått säkra bevis för att inte bara Sveriges utan hela jordens vagga låg i Skaraborg. Edens lustgård låg alldeles bakom mig riktigt vara. Här är äppelskrutten. Och här är flis ur Noaks ark. När den hade drösat ner för trället och fallet. Här är en bit ut ur en stentavla. Som Moses fick ut i Gud mitt i hjärtat och skulter. Ja, det står klart och tydligt på den. Isa inte har lust baron Silversjölds hustru. Ni kan se på den här pergamentrollen att bröderna djup härstammar direkt ifrån apostlar. Och den här hörepsa. Det är den Paulus hade när han rev ner kärringar från predikstolen. Och när Jesus välsignade fem fiskar så var inte det vinet särskilt skönt. Utan det var på ranten i Falköping. Här är fiskebenet. Och här är kvitto som visar att Judas fick silverpengar direkt ifrån Skaraborgsbanken i Skövde. Sen har det gått i arv ända till stickan Andersson i Hova. Ni kan se på den här sängknöppen att han som tog sig säng och gick starta Ikea i Tidaholm. Och här är en betulans stenbomling
David dängde i huvudet på Goliat så det tog hela Billinghus i helvete. Ja. Här är ett brev ifrån Odysseps. Ja, det är där han skriver att nu har jag nått kulturens vagga. Det är åstämplat i Törboda. Och när Helga Birgitta blev helgon så var det inte i Rom inte, utan i folkparken i Skövde. Här är Böxra. Ska du se reprisen? Dratt ledningarna. Här är de. Och vem tror i hjälten ner och bränna ner Rom? Brandkorn i Varnhemmet. Det står klart
att när elden tar fart, ni själva blir offer för lågan. Men det struntar vi i, för det ger fri energi om vi förstatligar helvetets ugnar. Och i skam och skikan, vi skyller på fan. Biskopar vi och vi har egna bud. Först kommer riksdagen, sen kommer Gud. Man lär sig att lyda precis som en hund. Då sitter man säkert och magen blir rund. Ohoj, ajaj, hör hur det blåser i kyrkan idag. De slåss och epistlarna flyger i tak. Men vi sitter lugnt på vår statliga bak. Förr var det Bibeln som vi läste i. Nu får vi papper från kungens kansli. Och följer vi noga regeringens ord, då får vi sitt fläsk och smörgåsbord. Hör hur det ekar i templet idag. I stadskyrkans bänkar finns inte en skärt. Så rent teologiskt släpps inte en fjärt. Vi är 13 biskopar. Ja, 12 av oss har samma åsikt. Alltså ingen åsikt alls. Sen har vi ju Judas Getter i Göteborg. Ack ja, kyrkans Emil i Lönneberga. Och i snickarboa sitter en präst och driver ut jävlar. En dag hade han drivit ut 56 stycken. Jag undrar vart fan de tog vägen. Jo, de for genom stiftet på osadigt vis. Och fastna i svansen på herr paradis. Ty så står det skrivet i allt skrifteri. Den som gräver en grop faller själv där i. Hör hur det viner i häxornas natt. Och bakom ett moln sitter Satan och ler. Vi blir fler och fler, ja vi blir fler och fler. Och när hon i timmar stått och lätt, då väntar sig nationen att hon ska le igen. När jag är anonym, ensam på min plätt, kan peta mig i örat och gråta mig en skvätt. Men Silvia, stackars barn, hon skjutsas till och från. Hon kan tvingas åka bil med Johannes Antonsson. Och samtidigt le. Tänk vad bra jag har det. Och vad synd det är om drottning Silvia. Hur Jörgen din äckelkott, han har ju snytit dig distrasan igen. Om jag ska hämta en öl åt Harry en kväll, då har jag väldigt lätt och enkelt. Då har jag bara 5 steg. Det är ingen väg att gå. Men om Silvia skulle vilja bjuda Carl Gustav på lite champagne någon kväll när tjänarna har lagt sig och ja, de skulle vilja ha det lite mysigt bara de två. Jag menar, då får hon ju trava flera hundra meter om hon överhuvudtaget hittar fram till det köket.
Och när min lilla leker på gården, så bra jag har det. Jag bara öppnar fönstret så här och så ropar jag, lilla! Så har hon mig. Men när Victoria leker på gården, då får väl Silvia sitta i ett fönster med en kikare och ropa, Victoria, då flyr kanonen, den är laddad. Jörgen, gå inte där hunden spydde. Och när jag föder barn, ja det sker tyst och stilla med hjälp av ett biträde på Östra sjukhuset. Men när Silvia föder, då ska ju Torbjörn Fälldin vara med. Det var första gången den karen sett något konstruktivt komma från Centerpartiet. Katarina, vad gör pappas kofflor i slasking? Varför ligger de där? Jag lägger tillbaka dem. Jag tänker också på all konstig mat som Silvia måste äta. Det är ju då kaviar och det är lax och det är Tornedo Rossini och det är kalvfilé Oscar och det är snöripa. Sånt slipper jag. Ja, förr då hade vi visserligen kalvstek på söndagmiddagarna, men sen så gick hyran upp och då så tyckte vi att det var nyttigare med strömmingsmunda. En annan sak som jag tänker på också om man är gift med en kung, alltså, det är att man måste gå upp väldigt tidigt på morgnarna för att ja, snygga till sig lite, får de göra lite läppstift och så får de väl sätta på sig då innan kammartjänaren kommer med frukostbrickan. Då väcker de kungen och så viskar hon ömt, guten morgen mein Liebe Carl Gustav. Sån slipper jag, för när jag vaknar då har mein Liebe Harry redan gått i kulan. Om allt som hänt i veckan jag läser i mitt kök. En natt jag låg och drömde att hon kommit på besök. Hon åt av strömmingsblundran och sa, vi säger vi. Och vi skålade i kröken från Harrys bryggeri. Och tänk på log. Och fast det smakade pyton, hon även halvan tog. Och när hon slutligen gick hem, hon vände sig i dörren med ett. En natt så drömde jag att Silvia satt i tv-rutan och grät, medan fotograferna bara blixtrade mot henne. Mellan blixtarna så skrek hon, dra åt helvete med alla jävla kameror, annars skiter jag i hela Sverige och tar Stena Line hem till mamma och pappa. Jag vaknade alldeles kallsvettig, jag rusade ut i vardagsrummet, rusade ut i köket, rusade fram till diskbänken. Och gudskelov, hon bara log och vinkade så gulligt på varje bild de tog. Och när hon på 10 sidor lätt, jag kollade den en. Och även där, tack och lov, för Silvias leende, det är faktiskt den enda hjälp som jag har i hushållet. Sen jag börjar med bodybuilding.
sen jag började med bodybuilding har jag fått en ny syn på mig själv och livet. Förr var jag bara en feg, tyst råtta. Nu är jag förbannad på allting. Förr vågade jag aldrig gå ut och slå folk i ansiktet. Men efter 14 kvällar på institutet så gick jag ut och klippte till en kärring så hon tappade pensionsbrevet. När man bodybuildar blir man också bodybuildad. Hjärnan växer. Man blir klok i huvudet. Man vågar säga flaska. Nu ska jag säga flaska om jämställdhet mellan könen. Det har gått för långt. Nu får det vara färdigkönat. Manssamhället måste återupprättas. Ser ni inte att tjejerna håller på att ta över? Det började när de införde varannan dans damernas. Där flög hanens urgamla rätt att välja hona. Vi måste få tillbaka rätten att nypa i rumpan. Mannen ska sköta affärerna och kvinnan kaffeservering. Tjejerna ska vara yppiga, blonda och korkade. Nu ser de ju ut som några jävla kommandosoldater. Man ser ju inte vad som är fram eller bak. Det är som att dra sticka. Har man en jäkla otur så kanske bruden man går hem med heter Bertil. Inte är det någon som tar emot det när man kommer hem ifrån jobbet. Min fru studerar slaviska språk och karate. Jag har inte fått någon varm mat sedan 78. Men bodybuilding har hjälpt mig. Förutom en intelligent blick har jag också blivit sexigare. Mera åtråvärd. Jag kan för var dag se kvinnornas lystna blickar. Jag kan nog se vad du tänker. Den grabben står matchen ut. Kanske ryker ett annat reben när du hamnar i mina väldiga armar. Men det är väl mannens privilegium att vara rå, stark och brutal. Jaja, jag kan det svaga könet. Jag vet vad hon vill ha. Räksallad, brun kaka och klapp i skätten, tango, jalousi, taxi och pang på rödbetan. Nu ska jag hem och klå min fru. I fia. Ladies and gentlemen, here he comes, Jerry Williams. Nästan 100 år så snart så hörde jag en låt med fart. Den slet mig sönder som ett såll. Den kallades för rock'n'roll. Jag övar varje dag som fan, men ändå är jag likadan. Jag kliver runt med stora kliv och veva runt mitt mixtativ. Yeah! Rock and roll! Och vem som är jag så där? Hård och fär och populär. 100 år ungefär har jag varit så där, jag så där. Yeah! Rock and roll! Jag så här, jag
har ett speciellt hugg, va, som inte alla hajar. Jag ser inte jobbet, jag ser gig. Jag ser inte tunnelbana utan kloaksnurre. Jag ser inte norsk netundertröja utan lusekofta cabriolet. Sån jag var, sån jag alltid varit. Sen jag var liten kagge. Besökte kåken med stript för första gången. Kyrkan. Kom hem till morsan och frågade hur det hade varit. Helgiftigt, morsan, sa jag, skitballt. De hade färgat glas i fönstren. De sjöng jävligt vackert. Och längst fram där hängde Tarsan på ett plus. Oh, sy! Sissy brother! Where's he? What you done? Where's he? Sissy brother! Where's he? What you done? I know you made me love you and now you can't let me go. Underbar publik vi har idag. Det är annat än igår. Då hade vi 400 riksdagsmän här. Vi var tvungna att ta om allting tre gånger. Och så spontana vi är i Sverige. Innan föreställningen började här så kom det in en dam i min loge. Hon var från Gävle. Och bara få titta på mig. Det har aldrig hänt förr. Och så tittade hon länge på mig, så sa hon, jag har ju sett dig i tv någon gång, nu har jag sett dig i verkligheten, nu vet jag att det inte är något fel på min tv-apparat. Ja, då är man glad. Jag hoppas ni är nöjda med kavajen. Den är lite anpassad till valresultatet här och var. Vi hade premiär förra året, strax efter valet. Och det här är en gåva från Chalmers och Olof Palme. Nationens räddare. Nationen har aldrig varit räddare. Det var ju de som blev livrädda då efter valet. Ulf Adelsohn slutade cykla, såg jag. Kommer inte över gatan. Det är röd gubbe i tre år. Folkpartiet flyttade in i en friggebod. Stickan Andersson begärde politisk asyl i Norge. Norge är ett fritt land, där får man vara begåvad. Klyftig, norrmännen är mycket mer klyftiga än vi hade en aning om i Sverige. När hans majestät kung Olav skulle flyga till det här kungliga barndopet förra året i Stockholm. Ni vet där ärkebiskopen försökte strypa lilla Madeleine. Så stod det två norrmän på Karl Johan och pekade upp mot den kungliga maskinen och så sa den ene, titta där flyger våres konge Olav. Nej, det gick han. Varför det? Olav har alltid två motorcyklar före sig. Det stämmer ju. Det är inte bara han som är ute och reser. Det är många. Ja, den här nya utrikesminister Lennart Bodström, där har ju Döderhultan gjort ett bra jobb. Det är jättebra, äntligen har vi fått en gubbe som är neutral.
Skulle han resa till bort från Mongoliet skulle hon säga välkommen hem. Och glad blev han när han blev utnämnd. Han hade ju aldrig varit utomlands. Transport sköt ju det där. Så han köpte då jordglob och kostymtyg. Skulle sy en kostym i Stockholm, skrädde han, sa det här går inte. Det räcker ju bara till kavaj och byxor och du måste ju ha väst. Annars tror de att du kommer från öst. Han var lite rolig där. Så Boström tog tyget med till Amerika, lämnade in det till skräddaren där. Och efter 2 dagar fick han kostym, kavaj och byxor och 2 västar. Han sa det var ju egendomligt, i Stockholm räckte ju bara till kavaj och byxor i Stockholm. Ja, men du är inte fullt så stor här i Amerika. Ja, det är kanske någon som undrar vad det här är för bok. Det här är en raritet som jag har kommit över. Det är Domänverkets årsberättelse. Jättebra, inga utgifter och inga inkomster. Så går det illa. Ja, det är inte bara de som har problem. Alla vi svenskar har problem. Fotbollen har problem. Kommer ingen folk på matcherna. Jag ringde Ullevi och frågade när spelar ÖIS. Ja, när kan du komma, sa de. Ja. Och dyrt. Dyrt är det också allting. Vi får inte glömma att klaga, det är dyrt. Igår, mycket billigare igår till exempel. Idag ringde jag efter en taxi. När den kom stod framkörningsavgiften på 210 kronor. Så jag frågade, var kommer du ifrån? Turkiet. Ja, det gjorde han, var turk. Det var en trevlig kille. Han hade kört i 2 veckor, det var ju billigt. Nu tror jag att allting blir bra. Palme kommer att fixa det här för oss. Han är ju mycket mer smart än vi hade en aning om. Han begrep ju att pensionerna minskar och lönerna. Och det var han som hittade på att skicka ut dem i glasögonen. Har ni fått dem? Nu sitter alla och ser 3-dubbelt. Det är jättebra. Man får lönekuvertet. Ja, fan, det är inte bra. Det var en pensionär här i Göteborg som satt och såg Rapport med de här glasögonen. Plötsligt kommer då Olof Palmes utsträckte hand farande ur tvn och snodde 2 smörgåsar som låg och låg. Kallas återbäring. En del har ju byggt galler för tvn. Inte roligt att få jockmocksjock i maten. Ja, hur som helst, det är skojigt i alla fall att det går bra för den gamla regeringen. De har fått jobb allihop. Jag såg att till och med den gamla kulturminister Wikström har fått jobb nu. Och Ingvar Oldsberg i tv här. Och Skojar emellan heter programmet. Han behövde inte ens prova, han var sidad. Karin Söder börjar på systemet vilken dag som helst. Mycket kvalificerad. Hon, det var hon som trodde att Yassir Arafat var en bergskedja i Spanien. Men det vore så väl. Själv ska jag bli guide på paddan, så vi ses väl vad det lider. Skoj och guida. Jag har en god vän. Den andra bor i Varberg. Som är guide här i Göteborg. Han guidar amerikaner. Och det är väldigt otacksam, för de är ju duktiga själva liksom. Han gick förbi domkyrkan med en sån här amerikan och sa, titta här är vår domkyrka. Det tog 5 år att bygga den. 5 år, det gör vi på 5 månader i Amerika. Ja, här är Ullevi, det är vår fotbollsstadion. Det tog 2 år att bygga. 2 år, det skulle vi i staterna smälla upp på 2 månader. Så kom de till Skandinavien här och då frågade den här amerikanen, vad är det här för byggnad? Jag har ingen aning om den, fanns inte i morse. Frost och kyla råder nu på griner och i snår. Men SMHI säger att till slut ska det bli vår. Och då tar vi fram vår gamla slitna väg och säger med ett gnägg, nu ska vi gå.
på gamla kära banor. Nu spelar vi golf tills mörkret faller på. I Tylösand, i Värnamo och Stannum, det finns en boll att puckla på. Så spela med oss i Lyckorna och Hulta, i Isabell, i Forsbacka och Hunk. Och känn dig din lilla hjärta börja bunta, och du blir en lycklig ton. Spelar vi golv, i mörkret faller på.